ansvar. Vilken natt! Mavis, vi tar en luktfilt. Det var klumper. Mavis, sluta posera för vetenskapligt omöjliga foton och fortsätt jobba. Diana! Håller du fortfarande på att måla? Höns hjärnor och deras löjliga hobbies. Mavis, kommer du ihåg lådan som vi aldrig någonsin fick öppna? Hörrar, vi öppnar den! Det har blivit dags för paus. Det enda stället jag kan få lite lugn och ro. Är det här alla mina gamla prylar? Första musen jag fångade! Stuart, du var så långsam! Hans och Greta? Läskigt! Jag gillar inte hur de där elaka ungarna plågar den där snälla gamla häxan! Mavis, du hittade mig! Och det tog bara 90 år! Okej, vad är det som händer? Det är jag! Din baby! Minns du inte? Jo, jag minns! Dödsbolaget presenterar min första spökdocka. Den betyder fruktansvärt så ond som igår. Min docka här är jättesvår. Baby kommer vara din bästis. För alltid. Så du har lekt kunna skrika och vänta på att jag skulle hitta dig hela den här tiden? Ja. Du letade väl efter Debbie? Ja, såklart. Jag visste att du inte skulle ge upp. En bästis skulle aldrig sluta leta, eller hur? Så vad ska vi lägga nu? Jag vet inte. Du får välja. Okej. Du, det här var faktiskt kul. Ibland är det skönt att bara chilla med enkla saker. Inte ibland, Mavis. Hela tiden. Så, kan vi lägga imorgon? Om morgonen efter? Om morgonen efter morgonen efter? Visst. Vänta! Det är lekdags. Debbie. Ska vi se vem som är snabbast? Se Hotell Transylvanien-serien på Disney Channel.